Du kom hem och så berättade du det för det här gänget. Hur kom det sig att du inte berättade för hans kompis att du hade kysst Per? Du ljög ju för dem när de frågade om du hade gjort det. Jag har inte ljugit. Men de frågar ju dig, har du kysst Per? Och då sa du nej. Eller hånglat kanske de frågade, du sa nej. Minns jag inte. Blev det någon hångel? Nej, men det blev... Jag fick en puss. Ja. Vi släpper det.